Okej, elever, vi går vidare. Newtons första lag visar också att ett föremål, de här, kommer vila sig tills han drabbas av en obalanserad kraft. Åh, kan den kraften vara en stekpanna? Tänk att vetenskapen gör så ont. Det verkar som om Tom och Jerry förbereder ett nytt experiment. Vad är det här? Någon har lämnat en alldeles utsökt ostbit på golvet. Vänta lite, hörni. Jag känner dem skyldiga. Och nu ska ni två få smaka på andra bullar. Nej, vänta, vänta. Inga bullar än. Det här är ett sånt lärorikt ögonblick. Okej, kompis. Vad som helst för ungarna. De är trots allt vår framtid. Bra. Vi samlar lite data. Okej, här är Toms massa. Men Jerrys massa är långt här nere. Han är ju så liten. Och Newtons andra lag visar att ju tyngre ett föremål är, desto mer kraft krävs för att förflytta detsamma. Så, fortsätt nu. Jag glömde. Vad var jag? Du skulle ge Tom och Jerry andra bullar för de gjorde så... Ja, just det. Först lite applicerad kraft. Ser ni, elever? Större massa, mycket kraft att sparka Tom över rummet. Liten massa, liten kraft att göra detsamma. Uppfattat? Krama, Jose! Jag fattar inte. Får vi se den första delen igen? Absolut! Ja, titta noga nu när jag applicerar kraften för att sparka Tom. Hoppsan, fel knapp. Det här är inspelningsknappen. Okej. Nu kör vi så det ryker. Nu tittar vi i slow motion. Cool.